Då så, kära vänner, har vi kommit fram till dagens sista författarintervju här på Hoj TV från Bokmässan 2014. Nu ska vi prata om den här boken. Den heter Oavsett vad och det är en riktig pärla till bok. Den är rolig, underhållande, mörk och skriven på ett fantastiskt språk. Han som har skrivit den heter Daniel Wollsten. Välkommen Daniel. Tack så mycket. Oavsett vad är din debutroman? Ja. Berätta för människorna här om handlingen. Alltså det handlar ju om egentligen en ekonomiskt privilegierad men känslomässigt efterbliven killes väg in i någon form av manlighet och livet liksom, vad det ställer till med och hur gör man och är det vanliga livet som alla människor lever, det här fina livet, parmiddagar och gå på stan en lördag liksom, är det bara fake, är det verkligen, är de lyckliga liksom? Mm. Han ifrågasätter ju hela det där och gör det väl på ganska cyniskt sätt. Kan man säga att han gör? Ganska, ja. Nej, men han är väldigt cynisk och man tycker ju initialt ganska illa om honom. Mm. Men det ändrar sig väl efter hand i boken. Man kan väl säga att det är en blandning av en generationsroman och en relationsroman. Ja. Varför har du valt att skriva en sån bok? Alltså, hade jag fått... Nej, jag hade väl kanske kunnat tänka mig att skriva en deckare liksom, men jag kan ju ingenting om polisarbete och mord och sådär. Mer än sånt man läser själv liksom. Så jag fick skriva om någonting jag kände till. Och då blev det en ung cynisk man. Ja, lite så. Ja, men om livet. Alltså det är lättare att skriva om. Det blir mer verkligt och bättre om jag skriver om sånt jag faktiskt kan relatera till själv än om jag ska hitta på. Liksom. Ja, just det. Jag vet att du hade ett första utkast till den här boken i början som du inte var riktigt nöjd med för att det var någonting som saknades. Kan du berätta lite om det? Ja, alltså jag började ju, jag vet inte riktigt vad du är ute efter här kanske, men om det var slutet som saknades så var det ju, jag saknades ju faktiskt i början. Men jag var lite trött på honom som karaktär liksom. Jag visste inte var han skulle ta vägen. Mm. Och hade man läst honom i 250 sidor som han är i början så hade man ju liksom hatat honom. Han har blivit ganska ointressant också som person, tycker jag. Han är liksom, som den här silverbjälke liksom. Ja, han blir skittråkig efter en halv bok. Men då ville jag göra något annat. Och liksom, det måste finnas ett djup i honom, tänkte jag. Då hade jag lite skrivkramp ett tag tills jag tog ett glas vin och kom på hur det skulle gå. Vin botar nästan alltid skrivkramp. Ja, men det gör ju det. Ja. Så det är väldigt medvetet då att Oscar, som huvudpersonen heter, är så här fantastiskt cynisk samtidigt som han egentligen är den i boken som känner mest. Ja, eller ja, det var väl kanske inte meningen från början, för jag visste ju som sagt inte riktigt vart historien skulle ta vägen, men sen när jag väl kom på det, då blev det ganska självklart liksom att det är klart att han känner också. Det just måste det. Han ju göra. Det gör ju alla på något sätt. Just och det. Vad beror det på? Mm. Ja. Så han använder cynismen som ett sätt att distansera sig? Ja, eller han försöker leva Facebook-livet i verkligheten. Liksom. Just det. Så här att utåt ser allting jättebra. Liksom. Mm. Och vad säger det om dig som person att du skriver en bok om en sån här kille? Det säger... det är väl givetvis så är det ju... Eftersom jag skriver om min generation och någon som är som jag i viss mån liksom, så är det klart att jag har tagit saker från mig själv och mina egna tankar men skruvat dem lite för att passa Oscars cynism. Liksom. Mm. Vilken är den största skillnaden mellan dig och Oscar? Jag är inget rik då. Du är inte rik? Okej, vad gött. Och jag är ganska lycklig också. Jag vet att några som läser den här boken kommer att bli fantastiskt frustrerade av slutet. Ja. Får de lov att mejla dig och skälla på dig? Jag får mejla mig för de jättegärna är, men de vill inte skälla så mycket. Kommer du avslöja någonting för dem som mejlar dig? Ja. Det kommer du göra, vad skönt. Ja. Vilka litterära förebilder hade du när du skrev den här? Jag är jättesvårt för det med litterära förebilder egentligen. För den är ju ganska lik, alltså, det låter ju så förmätet att säga efter en bok. Liksom, men den är ganska lik Bukowski i sitt berättarstilen. Mm. Men den är mer intressant än en Bukowski-bok. Den är mer intressant än Bukowski, det här är det ju bara att köpa boken. Det lät inte så blygsamt i sig, men... Varför ska man vara blygsam? Nej, det är sant. Vad skriver du på nu? Nu skriver jag på en lite lättsammare historia som väl egentligen handlar om samma sak, om kärlek.
kärlek. Ja, men det, alltså, det handlar ju egentligen denna boken också om. Ja, det gör det. Men på ett lite mörkt sätt. Ja, och den, här, nya... den är mer så här... men mer skickligt än den här... Skickligt? Ja, men det är inte skickligt. Men alltså, vad häftigt. Ja, skickligt fast med en kille i huvudrollen liksom. Just det. Ja, men det ser vi alla upp fram emot att läsa. Oavsett vad det finns att köpa här i Hoys monter, Daniel sitter och signerar där borta om en liten, liten stund. Jag tycker ni ska köpa den allihopa, den är fantastisk. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack.